Herr talman, tack för ordet. Och jag får börja konstatera att talmannen har nog skrämt upp oss ordentligt här. För det är mycket diskussion kring reservationer och vi yrkar fel och så. Och därför ska jag givetvis bara yrka på en reservation i detta fallet. Och som tur är har vi bara en reservation. Så jag yrkar på den. Så ber jag om ursäkt för min tidigare övertramp mot överenskommelsen. Och sen yrkar jag givetvis bifall på resten av betänkandet också. Och nu är vi ju på associationsrätten, också ett kärt barn. Och jag tycker det är ett spännande område för det är så oerhört brett. Under förra året så pratade vi om ansvar vid konkurser, det personliga. Vi pratade om storleken på aktiekapitalet när man startar aktiebolag. Och vi pratade om hållbarhetsredovisningar. Och det är säkert ämnen som kommer komma upp här idag också, men ingenting som jag ska gå igenom i detalj i alla fall. Däremot så vill jag ju upplysa alla de som lyssnar på debatten att associationsrätten är väldigt styrd av EU. Om man tycker att saker inte ska göras inom associationsrättens område så får man ofta ta steget fullt ut och säga vi ska inte vara med i EU. Men det är ingen som tycker det här inne. Nu för tiden. Så därför ska man också ha det i minnet när angreppen är hetsiga mot att saker inte ska göras och att det skulle vara regeringens fel. Alla här står bakom EU-medlemskapet och då är det så att vissa saker helt enkelt måste göras. Och det är viktigt för alla er som lyssnar att ha det i åtanke. Talman, en reflektion man kan göra från förra året är att den våg av konkurser som förutspåddes, den infann sig aldrig. Det här ser väldigt olika ut mellan olika branscher. Det vill jag givetvis trycka på och ha sagt. Men det är inte så att antalet konkurser är väsentligt högre under 2020 än vad de var året tidigare. Jag tror till och med, om jag minns rätt, att de var något lägre, vilket ju är intressant. Det är ju ett tydligt bevis för att regeringens insatser under föregående år har gjort stor nytta för svenskt näringsliv som helhet. Men återigen, det finns givetvis branscher som har blivit väldigt hårt drabbade. Fördelen har ju då varit att många andra branscher har klarat sig bättre än vad de brukar göra till och med när det gäller frågan om att undvika konkurs. Men jag ska också säga ett par ord, herr talman, om den reservation vi har. Den är en fråga som det finns ett tillkännagivande tidigare och det handlar om bolagsmålvakter. Jag blandar alltihopa det med bilmålvakter så att vi får hålla tungan rätt i mun allihopa här. Det är ju lätt hänt att man yrkar fel eller säger fel. Så att bolagsmålvakter handlar detta om. Och det är ju återigen här så att det ligger ett tillkännagivande. Och då är nyttan av ytterligare ett tillkännagivande tämligen begränsat. Vi är tillbaka i det här lustiga skådespelet. Det ska göras tillkännagivande, inte för att det behövs. Utan för att man ska stöka för regeringen. Och anledningen till att jag kan säga det i detta fallet. Det är för att de fem partier som driver igenom detta är inte konsekventa. För hade man velat komma till rätta med kriminaliteten inom bolagssektorn. Ja men då hade man ju bland annat lagt förslag om att höja aktiekapitalet för att starta bolag. En fråga som Riksrevisionen tydligt har pekat ut att den spelar stor roll. En annan fråga som ju var aktuell under föregående år, det var frågan om det personliga betalningsansvaret vid konkurser. Där skulle några av partierna bakom det här tillkännagivandet givetvis underlätta för gäldenären. Med borgenärens, alltså den som har lånat ut pengarna eller som har fordringar på bolagets pengar som risk. Och som fråga där Arbetsmiljöverket och Skatteverk och liknande pekade på att här finns det risk för kriminalitet. Så att det här tillkännagivandet om bolagsmålvakter är återigen en del av det tillkännagivande bingo som pågår. Herr talman, jag ska avrunda det här anförandet med att säga att Sverige har gått igenom den svåraste krisen sedan andra världskriget. Det är en socialdemokratisk ledd regering som har tagit oss igenom det. Som via korttidspermitteringar som inte fanns under finanskrisen när vi hade en annan regering räddade över 550 000 jobb. Man undvek konkurser genom stora krisstöd till de svenska företagen. Och för de som tyvärr blev arbetslösa, mycket färre än vad vi trodde, men de som blev arbetslösa, där gick regeringen in och höjde A-kassan och förbättrade skyddet för arbetstagarna.
Och det här kunde regeringen göra tack vare en stark ekonomi som har byggts upp under många år och att det finns ett fungerande parlamentariskt avtal som gör att vi kan lägga budgetar som går igenom den här församlingen. Det är att ta ansvar för landet och det har vi gjort under krisen och det kommer ju givetvis regeringen och Socialdemokraterna göra fortsättningsvis. Tack för ordet, herr talman. Tack. Kammarens sammanträde ajourneras till klockan 14 när det blir sammanträdet med civilutskottets betänkande 8, associationsrätt. Och nästa anförande hålls av David Josefsson, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Hur kommer det sig att grovt kriminella år ut och år in kan fortsätta driva företag utan att bry sig om lagar och regler och utan att betala en krona i skatt? Hur kan det ske i närmast industriell skala i dagens Sverige? Det är en fråga som reportern Johan Fyrk på tidningen Byggnadsarbetaren försökte svara på. Han skrev 2019 en guldspade-nominerad reportageserie med titeln Svartjobbsfabriken som också ges ut i bokform. Och det är rekommenderad läsning för alla som vill lära sig mer om hur grovt kriminella arbetar för att utnyttja människor, undfly skatter och konkurrera ut lagliga företag samtidigt som de tjänar grova pengar. I reportaget om Svartjobbsfabriken handlar det om byggen, men liknande upplägg finns också i en rad andra branscher. I ett reportage i Svenska Dagbladet den 3 oktober 2019 pekas bland annat fordonsservice, nagelsalonger och livsmedel- och tobaksgrossister ut som branscher som är hårt utsatta för oschysst konkurrens från kriminella. För jag vill vara tydlig med det. Det handlar inte om att alla i de här branscherna ägnar sig åt kriminalitet. Tvärtom. Problemen finns hos några fåtal aktörer. Men nästan samtliga i de här branscherna blir utsatt för konkurrens från kriminella och det påverkar hela branschen negativt. Fru talman, en av de absolut viktigaste delarna av de här kriminella uppläggen det är möjligheten att använda bolagsmålvakter. Personer som formellt står som ansvariga i de olika bolagen och därmed både tar smällen och ger de verkliga huvudmännen möjlighet att agera anonymt och utom synhåll från de brottsbekämpande myndigheterna. I Svartjobbsfabriken beskrivs hur hemlösa personer från Lettland är en populär målgrupp för de kriminella nätverken. En föreståndare på ett härberge för hemlösa i Riga beskriver hur en av de boende där på pappret ägde 17 bolag i Sverige. Det blev ett problem för härbergets reception att ta emot all svensk myndighetspost. Men priset blev också högt för bolagsmålvakterna. En 33-årig lettisk kvinna som i reportaget kallas för Jana blir erbjuden 70 euro för att åka till Sverige och skriva på papper och agera bolagsmålvakt i den så kallade Svartjobbsfabriken. Efter ett antal resor grips Jana av polisen och sitter häktad i Stockholm i 3 månader. Jana var gravid när hon greps men hon fick missfall i häktet. Huvudmännen bakom dem gick bara vidare till nya bolagsmålvakter och kunde fortsätta den kriminella verksamheten. Fru talman, att bolag eller så kallade bolagsfasader i till synes helt lagliga verksamheter används som brottsverktyg har blivit allt mer uppmärksammat de senaste åren. Bakom en laglig fasad kan grovt kriminella bedriva högst olaglig verksamhet, exempelvis svartjobb men också penningtvätt och olika former av bedrägerier. Uppläggen blir allt mer sofistikerade, utarbetade och som sagt i vissa fall närmast industriella. Och samhället måste därför möta upp den här typen av brottslighet genom allt mer skarpa och effektiva åtgärder. Polisen och Ekobrottsmyndigheten kan inte ensamma beivra den här typen av brottslighet. Hela samhället måste mobilisera för att förebygga och tidigt gripa in för att sätta upp hinder och stoppa den grova kriminaliteten. Sedan 2019 så bedriver Ekobrottsmyndigheten, Kronofogden, Bolagsverket och Skatteverket ett gemensamt projekt för att motverka bolagsmålvakter. I det arbetet har bland annat Bolagsverket skärpt sin hantering och efter ett antal kriterier nu börjat vägra registrering. Och det arbetet det är bra och det har gjort att myndigheterna nu gemensamt kan motverka bolagsmålvakterna. Men Bolagsverket själva menar att nuvarande lagstiftning behöver skärpas. Man efterfrågar bland annat en tydligare associationsrättslig grund för att få neka registrering efter en samlad bedömning.
Och Ekobrottsmyndigheten är inne på samma linje. De efterlyser bland annat möjligheten att kunna göra djupare kontroller än vad man får göra idag vid registrering av aktiebolagsstyrelser. Och att man ska kunna ställa krav på personlig inställelse om det finns misstanke om att ett brott planeras. Fru talman, att lagstiftningen mot bolagsmålvakter och grov ekonomisk brottslighet behöver skärpas, det är ingenting nytt. Tvärtom. I augusti 2019, när myndigheternas arbete presenterades i media, konstaterade till och med näringsministern själv i Dagens Nyheter att det mycket väl kunde vara så att lagstiftningen inte har hängt med. Och, la han till, att myndighetssamverkan är viktig eftersom ju lagstiftningsarbetet tar tid att genomföra. Och därför är det lite förvånande att regeringspartierna nu menar att ett tillkännagivande det behövs inte eftersom myndigheterna ju redan bedriver ett arbete. Om man ska tillämpa näringsministerns resonemang och kanske ännu mer med bakgrund av myndigheternas konstaterande är det ju snarare tidskritiskt att så snart som möjligt initiera en översyn av lagstiftningen. Fru talman, jag vill i den här debatten också lyfta två andra frågor. Det handlar dels om den anomali som har uppstått när den lägsta gränsen för aktiekapital sänktes till 25 000 kronor förra året. För samtidigt så ändrades inte reglerna kring tvångslikvidation vid kapitalbrist. Principen om att ett bolag vars egna kapital understiger hälften av aktiekapitalet ska gå i tvångslikvidation står kvar. Och det innebär att ett nystartat aktiebolag med 25 000 i aktiekapital i stort sett ska gå in i tvångslikvidation om bolaget exempelvis skulle köpa möbler och utrustning till sitt nya kontor. Det är givetvis absurt och det borde ändras. Den andra frågan som jag vill lyfta det gäller den konkursvåg som har svept fram över många utsatta branscher i pandemin. Bara för att ta ett exempel. I restaurangbranschen ökade antalet konkurser med 35% förra året och spås öka ännu mer nu i takt med att restriktionerna ligger kvar. Vi moderater la i våras ett utskottsinitiativ om att se över tidsfristerna för personligt betalningsansvar under pandemin. Det initiativet resulterade i ett tillkännagivande som regeringen därefter lämnade utan åtgärd. Det är synd att regeringen missade den chansen att stärka upp möjligheterna att undvika konkurser av i grunden livskraftiga bolag. Men det finns fortfarande tid att sätta in åtgärder för att dämpa fallet. Fru talman, vi står givetvis bakom alla våra reservationer från Moderaterna, men för tids vinning så yrkar jag bifall till reservation 2 samt i övrigt till utskottets förslag till beslut. Tack så mycket. Tack så mycket, och då ajournerar jag kammaren till förmån för våran votering 15. Vi går till att debattera civilutskottets betänkande 8 och nästa talare är Mikael Eskil Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill börja med att säga att jag givetvis står bakom alla våra reservationer fullt ut, men yrkar bara på reservation 5. Idag ska vi alltså debattera associationsrätt, och vad är då det? Vi har ju fått lite förklaringar tidigare, men det känns som vi kanske kan gå tillbaka till det nu igen. Associationsrätt är alltså rätten att tillsammans bedriva verksamhet. Det handlar om regler för föreningar, företag och bolag. Här kan man givetvis gå in på enskilda regler och lagar som styr, och visst finns en poäng i att just debattera enskilda regler och lagar. Särskilt då de stora skillnaderna mellan oss partier ofta syns just i detaljerna. Sverigedemokraterna har 4 reservationer i betänkandet, och det gör att vi faktiskt avviker mest från regeringens politik av alla partier om man nu skulle räkna det i antal reservationer. Samtliga reservationer för oss har det gemensamt att det handlar om regelförbättringar och regelförenklingar på ett eller annat sätt. Vi står också bakom det tillkännagivande som till regeringspartiernas förtret fick majoritet i utskottet om att sätta ut bolagsmålvakter. Det hörde vi ju David Josefsson tidigare här göra en utmärkt presentation av, och jag tänkte inte själv därför gå in så värst mycket på just bolagsmålvakter. Många är det som gärna ofta pratar om regelförenklingar och om att ge företagen mindre byråkrati. Jag uppfattade dock som att den tidigare alliansregeringen hade en tydligare målsättning än dagens.
Dagens regering har givetvis också målsättningar, men så fort någonting dyker upp som de tycker verkar bra eller som innehåller ordet miljö eller ordet grön, då plötsligt blir det en ny rapport för företagen att redovisa, eller så blir det en ny certifiering att följa eller någon annan extra pålaga som man kommer på. Ola Möller skyllde tidigare i sitt inlägg här väldigt mycket på EU och menar på att det var de som styrde det som vi sen tvingades genomföra. Men varför ska Sverige alltid vara bäst i klassen? Varför ska vi alltid gå lite längre och kräva lite mer och lägga lite mer börda på våra företag än vad vi måste? Sen kan jag ju konstatera att Ola Möller också är i opposition med sig själv när han säger att det höjda aktiekapitalet vore det bästa att, eller det bästa vore att höja aktiekapitalet om man nu skulle undvika kriminella företag. För det var ju faktiskt Socialdemokraterna som genomförde den här förändringen där man gick till 25 000 i aktiekapital. Och det gjorde man ju inte helt i enlighet med vad alla andra partier här inne tyckte. För jag vet att mitt eget parti hade invändningar mot de här 25 000 som en gällande gräns för alla aktiebolag. Vi tyckte ju att man skulle se över ett system där man hade ett ökande aktiekapital. Vi var visserligen bakom tillkännagivandet att man skulle kunna starta ett företag på 25 000. Men det är ju inte samma sak som att det alltid ska vara 25 000. Så regeringen hade ju kunnat välja att lägga fram ett system där man startar sitt företag på 25 000 och sen efter en viss tid så höjdes det upp till 50 000 eller till 30 000 eller till vad som nu vore lämpligt. Istället så la sig Socialdemokraterna platt för sina samarbetspartier och körde på 25 000. Och nu står Ola Möller i talarstolen här och pratar om att det var fel. Intressant. Fru talman, innan jag kom in här i riksdagen så jobbade jag i skogsbranschen. Långt ifrån Rosenbad och ministras middagsbord. Och bara för egen del så upplevde jag redan då många av de extra pålagor som regeringen ständigt lägger på andra. Det var miljöcertifieringar, ADR-kort, gröna körkort och diverse olika rapporter som skulle produceras. Allt kom inte från staten eller myndigheter, men det som gjorde det var det som gjorde minst praktisk nytta. Staten försökte ofta detaljstyra med förevändningen att man ska komma åt de som missköter sig. Ändå så missar man alltid de som fuskar. Anledningen är egentligen enkel. Då man knappast kommer åt någon som satt i system och bryta mot regler med att skapa nya regler. Det borde faktiskt även regeringen kunna förstå. Regeringen har även under de senaste åren tillfört mängder med små regelförändringar där vi gett företagen nya skyldigheter och nya krav. Det är hållbarhetsredovisningar, mångfaldsredovisningar och utökad revision för att bara nämna några som vi har behandlat här i civilutskottet. Inte ett enda förslag om att ta bort någon påtvingande regel eller någon lag har vi behandlat, vad jag kan komma ihåg. Dessutom är det flera av de uppgifter som nu tas med i rapporter som är högst personliga och privat information. Det handlar om allt från vilket kön man har till vilken hudfärg och vilket land man råkar vara född i. Allt sådant som jag är uppväxt med att det inte ska ha någon betydelse. Det har nu plötsligt fått väldigt stor betydelse. Jag är uppfödd med att i mörkret så är alla katter grå och det är hur många möss de fångar som är det viktiga. Företaget Tesla gjorde sin första mångfaldsrapport som publicerades i december förra året, närmare bestämt 7 december. I den kan vi läsa att vad man benämner som vita är överrepresenterade på chefspositioner. Det är något sjukt när man börjar benämna människor efter färgen på deras hud. Läser vi vidare i denna mångfaldsrapport så kan vi konstatera att Teslas andel män på chefspositioner är 83%, vilket är högre än den totala arbetsstyrkan som har 79% män. Eftersom siffrorna då sätts i relation med varandra så kan vem som helst nu räkna ut att när företag ska rekrytera nya arbetare på golvet så kommer åtminstone de manliga cheferna högst troligt undvika att anställa allt för många kvinnor.
för att inte ytterligare försämra siffrorna och därigenom riskera sin egen position. Var det verkligen den effekten som var den tänkta med mångfaldsrapporten? Om ett företag tycker det är givande att göra en sammanställning av de anställdas hudfärg, kön eller födelseland, så kan de givetvis få lov att göra detta. Men det är helt meningslöst i mina ögon att tvinga alla större företag att alltid göra dessa till största delen helt meningslösa rapporter varje år. Hudfärgen säger faktiskt ingenting om hur bra dessa anställda har är på att göra sitt jobb. Och än mindre om hur det är på att jobba på företaget eller vilka erfarenheter och kunskaper som de anställda faktiskt besitter. Jag har redan yrkat, så jag tackar för mig där. Tack. Tack så mycket. Och på anförandet har Ola Möller, Socialdemokraterna, begärt replik. Varsågod. Tack, fru talman. Den 2 december förra året så stod vi här och diskuterade ESF-förordningen, och Mikael Eskilandersson berättade att han hade varit på nätet och googlat. Han hade googlat och varit inne på Skatteverket, verksamt.se, Bolagsverket, Tillväxtverket, och han hade också referenser till Arbetsförmedlingen. Och då är det ju lustigt, för att som jag nämnde i mitt anförande den gången så är det ju Finansinspektionen som har ansvaret. Och Mikael Eskilandersson var tydlig med att han var upprörd över att inte det fanns information på de nämnda myndigheternas sida. Men hade Mikael Eskilandersson gått in på Finansinspektionen så hade han fått gott om träffar. Och han hade också fått veta att det finns manualer, riktlinjer, frågor och svar kring ESF-förordningen. Min fråga blir då, var det medvetet som Mikael Eskilandersson undanhöll för de som lyssnade på debatten att Finansinspektionen är tillsynsmyndigheten och har ansvar för det här? Eller är det så att Mikael Eskilandersson inte gjorde det han tycker Sverige inte ska vara i sitt anförande bäst i klassen? Det vill säga, han hade helt enkelt missat det här av okunskap. Var det bedrägligt beteende eller var det okunskap som Mikael Eskilandersson uppvisade i föregående debatt? Tack, fru talman. Tack så mycket. Mikael Eskilandersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, vi kanske ska börja med att förklara vad den här förordningen faktiskt betydde och vad det faktiskt var som då regeringen begärde att revisorerna skulle göra. Revisorerna skulle alltså kontrollera vilket programmeringsspråk som används och vilket programmeringsspråk som man presenterar sin årsredovisning i. Jag tyckte det var ytterst märkligt att man ska lägga det överhuvudtaget på revisorerna, och jag gjorde en snabb sökning på de platser som man brukar söka på som företagare. Det var faktiskt så att jag sökte aldrig på Finansinspektionen, eftersom det inte är det första stället man brukar söka på som företagare. Men det är klart att tänker man ett varv längre så är det Finansinspektionen som i sin tur sedan ska kontrollera att det här efterföljs. Men det är ju kanske inte Finansinspektionen som är det första stället man tänker på att företag ska samla in sin information. Jag var ju förvånad över att inte övriga ställen, som till exempel Skatteverket, och i så fall kanske skulle ta och hänvisa till Finansinspektionen. Det kunde ha varit lämpligt. Det som är mer skrämmande är ju att regeringen, och med Ola Möller som Möllers goda minne då, inte hade någon större koll på vad det här egentligen handlar om. För man menar på att man var inte utbildad revisor, som Ola Möller då framhöll i debatten. Men utbildade revisorer, de tar ju inte och läser programmeringsspråk. Det som jag var upprörd över var ju att revisorsfirmor måste nu anställa folk som kan det här med programmeringsspråk. Och programmeringsspråk har aldrig direkt ingått i revisorernas utbildning, så vitt jag vet. Utan detta är ju någonting nytt, en helt ny pålaga. Och det är en helt annan sak att kontrollera programmeringsspråk jämfört med att kontrollera det som revisorer tidigare har kontrollerat. Det vill säga så att företaget sköter sig så att siffrorna stämmer med verkligheten. Tack. Tack så mycket. Ola Möller, Socialdemokraterna. Varsågod. Men i det här är det också intressant. Tack, fru talman. Det här är det ju intressant att Mikael Eskilandersson då inte gick in på revisorsinspektionen, som också hade tydliga länkar till det här. Inte så många,
men de har till guidelines just för att översätta det här programmeringsspråket. Jag tycker inte det är ett problem att revisionsbyråerna måste anställa folk. Det är väl bra att människor får jobb och får arbeta. Men någonstans så kan man ju fundera på om Mikael Eskilandersson tycker att den här utbildningsuppdraget som han argumenterade för i den här debatten är slutfört nu när Finansinspektionen, som är tillsynsmyndighet, har lagt upp så man kan mejla och ställa frågor på finansiellinformation.fi.se till exempel. De har alla riktlinjer och guidelines liggandes där. Och då kan jag ju tycka att det där som Mikael Eskilandersson uppfyllde eller efterfrågade är uppfyllt. Men det är också ett märkligt resonemang att jag gick in på Bolagsverket och så skulle de hänvisa mig. Det är som jag går in på Sturehof och så vill jag beställa en Big Mac och så ska de säga nej, det får du göra på McDonalds. Alltså, är man i den här branschen så vet man detta. För det är inte som Mikael Eskilandersson vill framhärda i debatten att detta är vilken småföretagare som helst. Jag har all respekt för Mikael Eskilanderssons bakgrund som skogsföretagare och förstår att han inte är inne på de här sidorna. Men det här handlar om några börsnoterade företag. Stora, tunga aktörer. Och att de inte skulle veta att Finansinspektionen är tillsynsmyndighet för dem, det är tämligen osannolikt. För återigen, jag har ju förtroende för de svenska börsföretagen och tror nog att de vet vem det är som utför deras tillsyn. Och jag blir lite fundersam att Mikael Eskilandersson har full koll på revisionsstandarden men inte visste att Finansinspektionen har tillsynsansvaret här. Och då kan jag bara dra slutsatsen att Mikael Eskilandersson antingen drog en medveten penna eller helt enkelt inte kan frågan speciellt djupt. Tack så mycket. Mikael Eskilandersson, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Ola Möller lämnar ju här fullständigt egentligen själva huvudsaken och huvudämnet när det gällde revisorerna. Problemet var ju att revisorerna aldrig har sysslat med programmeringsspråk. Det är inte så att det är en massa programmerare som sitter på våra revisionsbyråer. Och nu får de en uppgift där de ska kontrollera vilket programmeringsspråk som används och vilka taggar som används och så vidare. Och det är faktiskt så att det är alla aktiebolag som är på Stockholmsbörsen som ska producera den här årsrapporten enligt de här grundförutsättningarna med rätt programmeringsspråk och med rätt taggar och så vidare. Och det är klart att de kommer att lösa det, men det minskar möjligheten för små revisionsbyråer att ta på sig bolag som faktiskt ligger på börsen. Och det är inte alla bolag som ligger på börsen som är jättestora, det är det inte. En hel del av de bolag som ligger på börsen omsätter inte sådär enormt många miljoner. Det kan handla om hundratals miljoner och det är inte egentligen särskilt stora för våra företag. Sen finns det ju de här som Volvo, Skanska och så vidare som omsätter antal miljarder. Men de allra minsta bolagen drabbas av precis samma regler när det gäller att producera sin årsrapport. Och att inte regeringen tycker att det är lite konstigt att revisorerna ska kontrollera programmeringsspråk, det är ju det som jag tyckte var det anmärkningsvärda. För det är en helt ny uppgift. Och här införde man en helt ny uppgift utan att egentligen lyssna överhuvudtaget på revisionsbyråerna som själva sa att de behövde mer information, de behövde mer tid att ställa om och de behövde mer utbildning på vad det här egentligen innebar. Men det struntar man fullständigt i från regeringens sida. Tack. Tack så mycket. Och då återgår vi till talarlistan och då är anförande av Katarina Deremar, Centerpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill börja med att yrka bifall till reservation 6 i betänkandet som rör reservationen berör kooperativt företagande. I civilutskottets betänkande angående associationsrätt så finns det många intressanta och viktiga frågeställningar och flera har talare före mig tagit upp. Men för mig som centerpartist så är företagarfrågor och i synnerhet småföretagarfrågor en del av själva blodomloppet skulle man kunna säga. Och det var också tydligt på frågestunden och statsministern när mina partikollegor också ställde frågor till just kring småföretagarnas situation. Men vi vill verkligen lyfta, underlätta och hylla dessa modiga män och kvinnor som driver företag med stor passion,
som sin egen företagare, men också för att andra ska ha en arbetsplats att gå till. Och trots att vi centerpartister gärna ser att vi förenklar och förbättrar för våra företag, så är ju inte alla företagare goda, och det har ju talare tidigare än mig exemplifierat. Det finns de som på olika sätt fuskar till sig bidrag, letar efter kryphål i lagstiftningen och ägnar sig åt rent kriminella handlingar. Dessa avarter måste vi ju såklart få stopp på. Det drabbar ju den företagare som sköter sig, och förtroendet för en hel bransch kan bli ifrågasatt. Och det här, fru talman, kräver ändå en precision, för allt för ofta vittnar småföretagare som jag träffar att de upplever att de känner sig misstänkliggjorda när de har kontakt eller får frågor från myndigheter, så det är en svår balansgång. Vi ska värna våra företagare som driver sina företag på ett ärligt vis, vilket de allra flesta gör. Men vi ska också få bort dem som ägnar sig åt kriminell verksamhet. Så den översyn gällande lagstiftning för att motverka förekomsten av bolagsmålvakter är något som vi i Centerpartiet ställer oss bakom. Fru talman, men vi är ju många som har sett och förstått allvaret för företagen som har drabbats hårt nu. Och vi förstår vikten av att få igång ekonomin, så de som fått lämna sina arbetsplatser återigen så snart som möjligt får återvända dit. Men mångas tillvaro har förändrats i grunden, och en del kommer inte att bli detsamma igen. Det gäller att vi verkligen vänder på alla stenar. En del företag kommer att försvinna, men det kommer också att bildas nya. Och då kan ju kooperativ vara en möjlighet att driva företag tillsammans med andra. Att kunna dela arbete och ansvar, det är kärnan i de kooperativa värderingarna. Det kan passa unga, nya företagare eller kanske den som faktiskt inte tidigare har tänkt tanken att jag ska starta företag. Även om kooperationen alltid har varit stark i Sverige, så är det en associationsform som vi inte pratar lika mycket om som exempelvis aktiebolag. I andra länder, exempelvis Tyskland, eller som jag när jag besökte norra Italien, fick en stark känsla av att där är kooperationen en naturlig del av näringslivsstrukturen. Men om vi tittar på Sverige, de 100 största medlemsägda eller ömsesidigt ägda bolagen i Sverige omsätter tillsammans 400 miljarder kronor per år och har över 100 000 anställda. Men villkor och regler för företag ska ju naturligtvis vara generella, men den kooperativa företagsformen saknar en del förutsättningar som resterande näringsliv har. Kooperativa företag, inte minst nystartade, behöver tillgång till investeringskapital. Lagstiftningen för ekonomiska föreningar behöver ses över. Så därför, fru talman, vill Centerpartiet stärka kunskapen om kooperativt företagande i utbildningsväsendet. Likaså vill vi stärka förutsättningar för kooperativt företagande genom en moderniserad lagstiftning och få tillgång till råd och stöd för just denna bolagsform. Tack! Tack så mycket, och nästa anförande hålls av Larry Söder, Kristdemokraterna. Tack så mycket, fru talman. Först vill jag säga att jag är glad att vi kan rikta ett tillkännagivande när det gäller att motverka förekomsten av bolagsmålvakter. Det är ju någonting som Ekobrottsmyndigheten, Bolagsverket har talat om. Behovet av viss lagändring för att försvåra möjligheten att använda bolag för brottslig verksamhet. Jag tycker det är ganska naturligt att vi gör så mycket som möjligt för att de som handlar med dessa bolag ska kunna veta att de gör det inom rättsliga linjer. Samt andra bolag bör veta att konkurrensen faktiskt bedrivs på lika villkor, det vill säga inom lagens ramar. Fru talman. 2010 tog riksdagen ett första steg då man minskade kravet på aktiekapital från 100 000 till 50 000. Hösten 2019 så tog man ett andra steg då man minskade kravet för aktiekapital från 50 000 till 25 000. Från en synvinkel så kan dessa åtgärder se ut som alldeles riktiga. Det blir kapitalmässigt enklare att starta ett aktiebolag, då många av våra bolag som startas är fåmansbolag och de allra flesta i fall inte är i behov av så mycket investeringar för att kunna komma igång.
Statistik från 2011 påvisar att minskningen av aktiekapital till 50 000 kronor fick avsedd effekt. Antalet nystartade bolag ökade 2011 och de efterföljande åren. Även andelen av de nya företag som startades som aktiebolag ökade från 29% till 35%. Man kan även se att de nystartade företagen ökade 2020 jämfört med 2019. Om det är kopplat till det minskade kravet på aktiekapital får vi väl se lite längre fram. Men en effekt som man inte har tagit riktigt i beaktande är att varje nystartat företag normalt sett har likvida problem i början, då intäkterna inte alltid kommer direkt, men utgifterna ramlar på en direkt. Med ett alldeles för litet kapitalkrav så innebär det att nya företag med stor sannolikhet måste starta sitt företagande ganska snart med en kontrollbalansräkning. Då man väldigt fort använder de 12 500 kronor som är halva kapitalkravet i bolaget. Så inte nog med att man är som ny företagare ska ge sig in i en helt ny värld med skatter, blanketter med mera, så kräver vi även att de ska ge sig in i kontrollbalansräkningens värld. Kristdemokraterna menar att oavsett om kapitalbristen uppstår vid 25 000 kronor eller vid 12 500 kronor så är det nu uppenbart att reglerna inte kan anses vara ändamålsenligt utformade. Flera statliga utredningar har också beskrivit denna problematik och bland annat pekat på att likvidation och konkursinstitutet samt straff för brott mot borgenärer är tillräckliga för att hindra att bolag drivs vidare vid obestånd. Regeringen har också uttalat att det finns anledning att överväga behovet och se över de nu berörda reglerna. Jag hoppas att man gör detta. Men ni ska förstå mig rätt. Jag är inte orolig att vi får fler konkurser beroende på om aktiekapitalet är 25 000, 50 000 eller 100 000. Jag är dock orolig för att vi har för lågt aktiekapital tillsammans med de reglerna som vi har idag, som innebär en onödig oro och administration för den enskilda företagaren. Samtidigt som en icke upprättad kontrollbalansräkning när bolaget kunde anses på obestånd innebär att man kan bli personlig skadeståndsskyldig långt senare, flera år senare. Och konsekvenser som enskild företagare kan man då ha svårt att överblicka med en ny företagare. Med det så vill jag nog påstå att vi har en möjlighet att kunna se över dessa reglerna, och jag tror att det är nödvändigt för att en företagare ska våga vara företagare. Därmed med detta så vill jag yrka bifall till reservation 2, kapitalkravet och tvångslikvidation. Tack så mycket. Och det finns inga fler talare anmälda på talarlistan till civilutskottets betänkande 8, associationsrätt. Är debatten därmed avslutad? Svaret är ja. Och vi övergår